Ja, Elliot. Hoppas man kan se mig nu för att jag spelar in så det kommer hit och så. Så ja, nu ska jag visa vad jag hittade på MSP idag. Okej, vi kör. Där. Jag tar en bild av MSP här. Men det råkade vara med deleted user. Nej, jag hittade faktiskt en. Och se, det jag här är det är inte taget av en annan video. Det gick jag lite. Ja, så ser jag ut på MSP. Jag heter Elliot Tomaten om ni vill vara vän med mig. Ja. Ja, så jag stod här borta och hon var här. Ja, alltså. Kanske. Jo, men det var allt jag ville säga idag. Jag kommer göra gameplays på MSP om ni vill det. För att jag vill det. Och ja, så ses vi i en annan video. Hejdå!